hästen. Wow! Tjena familjen! Gissa vem som just slog sitt eget löpningsrekord. Ja! Jag skulle vilja hälsa till min fantastiskt vackra fru och tacka för hennes stöd och kärlek. Men allra viktigast är mixen! Jag blev snabb som en pil av din energi. Så mixen är allra viktigast. Men det var du som köpte den. Lillen, så du jobbar fortfarande på de där citronerna? Låt mig avslöja hemligheten bakom min framgång. Håll ögonen på målet och ta ett steg i taget. Åh, vad är det där för min, Jessica? Du luktar konstigt. Åh, den här veckan är så stressig. Vad är det för fel, Bernard? Jag har 3 slutprov att plugga inför, 5 uppsatser att skriva och dessutom måste jag fylla i alla de här jobbansökningarna inför sommaren. Pasta la vista, vem döper en restaurang till det? Lyssna, jag vet att det är mycket just nu, men om du fokuserar och ignorerar distraktioner kan du ta dig igenom det. Tack, mamma. Kom igen, Craig, jag tror på dig! Vad håller ni på med? Han jobbar på sin suristolerans för bäcken. Dumt. Inte dumt! Det är en familj! Vi måste stötta varandra! Mamma! Jessica står på bordet! En sursugare. Tack. Har du sagt det så? Tror du verkligen att du kan klara en hel sursugare? Det godiset har ju förstört varenda smaklök som vågar trotsa dess surhet. Ja, det finns en första gång för allt. Och jag kommer vara det första barnet i bäckens historia som äter upp en hel. Var försiktig, Craig. Jag hörde om ett barn som åt så mycket att han försvann in i en annan dimension. Men det hände inte mig! Och jag har ju nuvarande rekordet. Inte för att det spelar någon roll, men jag har klarat mig allra längst. Kolla resultatet! Boom! Jag tog mig hela vägen till kärnan. Ja, men du åt inte upp den. Jag kanske äter upp dig. Va? Va? Okej, alla kan reglerna. Man får inte bita godiset och seriöst, man får inte stämma med om tungan ramlar av. Då börjar det. Gillar du den här videon? Varför inte klicka på spelkortet för att spela gratis spel från denna serie och mycket mer på Cartoon Networks hemsida.